faktiskt inne och jag är en av arrangörerna för projekt Lazarus. Och nu blir det lite poesi. Jag är en delikat flinga av snö som trotsar vårens oundvikliga tö, kämpar mig ända in i sommarns kärna. För att åka på projekt Lazarus, det vill jag så gärna. Vem som helst kan spela en sketen alv. Magiker, knäckt, spejare, dvärg, även halv. Men Lazarus är livet som säger ja, så att jag äntligen kan vara det jag egentligen vill vara. Min halvårs sjöjungfru-vampyr var förra årets stora hit. En stjärna, unik i sin stil och väl förankrad i handlingens mitt. I ensam majestät rörde mig på områdets sängar. I kaffebröder i stånd och i noblessens varma sängar. Tills där på lördag morgon jag olyckligtvis skådar en hiskelig syn som orsakade mig den största vårda. En charlatan utan någon panache, om ni så vill. Det var en jäkla halvårssjö i min fru vampyr till. Så jag gjorde vad varje speciell flinga skulle gjort. Flög henne om halsen illans jäkla fort. Högg min dolk i hennes hals och klen så blodet kaskadade ur hennes rusnade in. Knäde henne sedan med den här våta fjäll. Och när hon föll så gav jag henne en extra fet smäll. Följde sedan upp med en spark som knäckte hennes tand. Och sände henne kvickt till drömmarnas land. För vad är poängen med att vara en av sitt slag om det bara kommer en dålig kopia och pajar din dag? Men hon har fått lära en läxa på mina knogar i burna. Att jag varje dag har orken att spöa halvorchen urna. Anmälan är öppen, hemsidan står där. Så.